alla. Skärmen, ja. Ja, han hade bankat emot, det var ju pricken. Han har fått mitt i prick i trä alltså. Nej, men nu använder jag motor lite mer. Fast han heter ju Anders också, men Anders mitt i prick alltså, i trä. Det är så. Men det vet du fan. Funkar bilen 500 000? Han körde inte på moment, han hade läst lite grann nu. Nej, han körde väl på trä? Ja, han körde på trä. Nej, men han körde på varv. Jaha. Ja. Hej då. Så att han... Inga kottare då? Jo, men nu kör han ju lite. Nej, bra. Det är ju bara granskog här då. Ja. Det är nog. Hur körde Leif, Jan? Va? Hur körde Leif? Ja, kom igen. Nej, du får gå. Nej, jag orkar inte. Nej, du hoppar ju bara när jag går.